märkliga ljus. En känsla av förlorad tid. Minnen av utomjordiska väsen. Påståenden om rymdvarelser som kidnappar människor är ett av 1900-talets märkligaste fenomen. Upplevelserna kallas också närkontakt av 4:e graden och de sägs handla om människor som förts ombord på rymdskepp. De senaste 30 åren har det rapporterats tusentals fall som kräver en förklaring. En skogshuggare hävdar att rymdvarelser förde bort honom från skogen och dumpade honom vid vägkanten 5 dagar senare. En artist från New York säger att han fördes ombord på ett enormt rymdskepp medan hans fästmö satt paralyserad i bilen. Under hypnos berättar ett par att de skräckslagna såg på när små grå varelser stal deras baby ur spelsängen. Och 2 hästuppfödare berättar fantastiska historier om hur de haft flera möten med rymdvarelser sedan de var små. Det finns ingenting som bevisar att dessa påståenden är sanna, men tusentals vanliga amerikaner berättar märkligt likartade historier. Många hävdar att de bluffar, andra tror att det handlar om hjärnspöken. För resten av oss är det ett av vår tids största mysterier, en del av mystikens värld. Ett av de mest kända och omdiskuterade fallen ägde rum i närheten av Snowflake, Arizona den 5 november 1975. På den tiden rapporterades bara enstaka fall av utomjordiska kidnappningar. Skogshuggaren Travis Waltons liv skulle aldrig bli sig likt. Det här är hans berättelse. Well, this was a long, hard day. We had just finished work. I was tired, but I was looking forward to a long drive home. Skogshuggarna hade jobbat vidare efter solnedgången i hopp om att avsluta jobbet för förman Mike Rogers innan den första snön föll. Travis, Mike och 5 andra klämde in sig i en pickup och var på väg mot stan när de påstår att något väldigt konstigt hände. Just as soon as we got around the trees that were between us and it, we saw it hovering just less than 100 feet away, and wow, it was just like, you know, we come around these trees and wham, it's just the sight of this thing was just so intense. Nobody else got out of the truck, just him. I wasn't about to get out. At first I was, you know, kind of showing off for them, thinking that this thing was just going to take off before I got up close to it. But the closer I got, the more I realized it wasn't going anywhere, and I was starting to have second thoughts. Well, I yelled at him to get the hell back from there, you know. What are you doing? You know, it looked dangerous. I'd already decided I needed to make a run for it. I raised up and turned to go, and something hit me. Something shot out of the bottom of this thing, and it hit him in the head and chest area. It was a beam that came down, but it created like an explosion of some kind, like an explosion of light. I didn't know what happened after that. I was just completely out. Arbetskamraterna fick panik och flydde, medan Travis låg orörlig på marken. När de kom tillbaka några minuter senare hade rymdskeppet försvunnit och de började leta efter Travis. All these tough logger guys, you know, at least we think we are, and when we get out of the truck we meet in a huddle right in the headlights of the truck, and we start walking around looking for Travis, all in this little tight huddle, just scared to death. I was nauseated, I was so scared. Travis fanns ingenstans. Dagen därpå var händelsen hett nyhetsstoff. Stadsborna organiserade en omfattande skallgångskedja i området och finkammade skogen efter ledtrådar. När de inte lyckades hitta några spår efter Travis började sheriffen Marlin Gillespie misstänka att ett brott låg bakom försvinnandet. I was probably leaning more towards a crime of violence of some sort. I felt that eventually one of them would spill the beans and tell us what had happened. Ryktesspridningen pekade ut Mike Rogers och hans män. För att rentvå sig gick de med på lögndetektortest. 5 av de 6 männen klarade sig. Resultatet för den 6:e var tvetydigt. Travis säger att han 5 dagar efter försvinnandet vaknade upp vid vägkanten, några kilometer från platsen där han försvann. Han stapplade till en telefonkiosk och ringde hem.
And then when I found out how long I'd been gone, I was so blown away by that I was kind of like catatonic for a while. De här teckningarna, gjorda av förmannen Mike Rogers, återger Travis upplevelser under de 5 förlorade dagarna. Travis minns att han vaknade på ett bord i ett sterilt rum inuti rymdskeppet med svåra smärtor i överkroppen. Han säger att han plötsligt stirrade fruktansvärda varelser rakt i ögonen. It was the most terrifying sight of my life. They were sort of human-like in form, 2 arms and 2 legs and like that, the human arrangement of features, but they were definitely not human. The eyes, they just seemed to look right into me. There was a sort of an indifference there that I found very frightening. Travis säger att han satte sig upp och skrek att de skulle lämna honom i fred. Han grep tag i ett föremål som stod i närheten och slog efter varelserna som backade ut ur rummet. I was screaming all sorts of threats at them, and I was prepared to, fight my way past them to escape. Travis beskriver hur han fördes till ett kupolformat rum som liknade ett planetarium. När han tryckte på knapparna på en stol som verkade sväva i rymden kunde han se stjärnorna. En människoliknande varelse dök upp och förde honom till ett annat rum där han träffade liknande varelser. Han säger att han sedan fördes ut till en enorm hangar som innehöll mindre rymdskepp. Han minns att han tänkte, herregud, jag kan vara miljoner mil ifrån vår vackra jord. Det har gått över 20 år sedan det påstådda bortförandet och ingen av skogshuggarna har ändrat sin berättelse trots påtryckningar från massmedierna och erbjudanden om belöning. Men frågorna kvarstår. I think that the individuals that were subjected to the polygraph examination seen something that they thought was a UFO. I believe also that Travis Walton was not taken aboard a UFO, but I believe that he truly believes he was. I never set out to just to prove myself or to bring this to the world. It was a worldwide news story when I was returned, and so I really had no choice about it being known. I was just basically, and have been ever since, just reacting to other people's reactions, defending myself against all these accusations and trying to set the record straight. David Pritchard, forskare vid MIT, organiserade en vetenskaplig konferens om bortföranden av utomjordingar flera år efter Walton-fallet. Han är fortfarande inte övertygad om att utomjordiska kidnappningar verkligen har bevisats. It's possible that these were caused by real aliens, but the only way that I'm going to believe it, and I don't mean just as a scientist, the only way I'm going to believe it in my heart of hearts is if we can find physical evidence. Leon Lederman, Nobelpristagare i fysik, sluter sig till raden av skeptiker som hävdar att Travis iscensatte ett bedrägeri för att tjäna pengar och få uppmärksamhet. To fake the story is the simplest thing in the world. I mean, we have to be skeptical about things. Why does a person do this? He does it to make money. If you look at the things you have to accept in that story, they're so much more incredible than just saying this guy is out to make a buck. Here I'm struggling to deal with the emotional impact of what I've been through, and then to come face to face with a sort of obstinate and irrational skepticism. People wanting to attack me without even knowing the facts. Trots att Travis Walton skrev en bok om händelsen som sedan filmatiserades hävdar han att han tjänade väldigt lite på sin upplevelse. The net effect financially has been negative. The net effect on my life has been negative. I do not enjoy the attention or the notoriety. I just wish it had never happened. Travis är fortfarande övertygad om att det han upplevde verkligen hände. Han säger att även om det inte finns några konkreta bevis för att det hände, finns det heller inga bevis för att det inte hände. För Elliot och Deborah Novak, artister från New York, är repetitioner vardagsmat. Men ingenting kunde ha förberett dem för den långa natt för 13 år sedan då de påstår att de fördes ombord på ett rymdskepp.
Först nu börjar de inse omfattningen av upplevelserna. I remember thinking to myself, God, if they want to take us, let's go with them. I have a fond memory of it is because it felt like a letdown when it was over. Not like I was relieved when it was over. I felt like I wanted it to go on longer, and here I was back, in New York. TV-producenten, författaren och artisten Elliot Novak och hans dåvarande fästmö, artisten Deborah Studer, avslutade sin föreställning på Grossingers Resort Hotel i Catskill Mountains runt 11-tiden på kvällen den 23 augusti 1984. Inom några minuter hade de packat alla sina saker och körde Route 17 South mot New York, en färd som vanligtvis tog dem runt 2 timmar. Men den här kvällen skulle inte bli som vanligt. Elliot tittade upp och såg några märkliga blinkande ljus. Han visade dem för Deborah som stannade bilen. Ljusen slutade blinka och började röra sig mot dem. Först såg de 3 ljus på ett mörkt triangelformat metallföremål. Den här teckningen är Elliots illustration av vad de såg. It was so large that you couldn't see any sky if you looked left or right or back. It filled your entire line of vision and peripheral vision. It was like the size of a football field. That's the best way I could describe it. Föremålet rörde sig ljudlöst över bilen, stannade plötsligt och dränkte dem i ett intensivt blåvitt ljus. I remember at one point seeing a flash of light and then nothing. I do remember the feeling of butterflies in my stomach and as if you were in a small plane that was going up and down and changing altitude. Deras nästa minne är att föremålet var borta. Bildörren var öppen och Elliots ben hängde ut. Men det var en sak som var ännu märkligare. I raised myself up and closed my pants up. I had no idea what was going on, why my pants were down, what I was doing with my legs out of the car, why Debbie didn't say to me, what are you doing with your legs out of the car with your pants down? Nothing. We said nothing to each other. We just drove on. De kom tillbaka till New York ungefär 1,5 timme senare än vanligt. På morgonen vaknade Elliot med märkliga smärtor i underlivet. The aftermath the next morning of being sore down there and having bruising on my thighs and on my legs and on my groin and I urinated blood that morning for the only time in my life, the only time that's ever happened to me. Dagen efter publicerade New York Times märkligt nog en artikel om liknande UFO-observationer som rapporterats under flera månader av tusentals invånare i Hudson Valley. De beskrev en enorm triangel med ljus som blinkade på sommarhimlen. Naturvetenskapsläraren och författaren Philip Imbrogno säger att han var ett av ögonvittnena till den trekantiga rymdfarkosten. Han har samlat in över 7000 rapporter om likartade iakttagelser i området, bland dem över 175 rapporter om bortföranden. Number of cases that offer good data. We're talking about people who are looking for publicity, people who have passed psychological testing and so on. The number in the Hudson Valley is still staggering, well over 175. I didn't know anything about abduction. I didn't know anything about spaceships. So it wasn't until after it was over did I really begin to think that I was taken aboard an alien spacecraft. 1984 var Deborah och Elliot säkra på att de sett ett UFO i närheten av Grossingers i Catskill Mountains. Men det var inte förrän i februari 1997, 13 år senare, som de började undra om de kan ha varit bland dem som fördes bort från Hudson Valley. Det hela började när en vän till Deborah gav henne ett exemplar av Missing Time, skriven av UFO-forskaren Bud Hopkins. I opened it up and I couldn't put it down. I stayed up all night and read it. And I saw many similarities to things that had happened in my life. Not only the Grossinger experience, but other experiences in my life as well. Hopkins, som har undersökt över 600 rapporter om bortföranden sedan 1975, gick med på att hjälpa dem och föreslog hypnos för att locka fram upplevelser som de kunde ha trängt bort. When you work with somebody who's having these experiences or has had them over a number of years, you're aware that there's a core series of experiences, many of which they might not be consciously aware of.
Eftersom Hopkins själv inte är terapeut konsulterar han psykologer och psykiatrer, och han har hållit föredrag för hundratals yrkesverksamma inom området som vill veta hur de ska hantera patienter med liknande upplevelser. Hopkins gick i lära hos en hypnotisör i 7 år innan han själv började arbeta med människor som tror sig ha blivit bortförda. I februari 1997 hypnotiserades Elliot Novak på Bud Hopkins kontor. På videoinspelningen från sessionen berättar Elliot om sina minnen av att han ligger på ett metallbord i ett kallt rum omgiven av skugggestalter. Is there any part of your body where you feel that tingling more intensely than any other part, or is it all over? It's just in my groin, like it's falling asleep. I could see my legs up because I could see the tops of my knees, but I had no feeling there whatsoever. But the fellow on the right was doing something down there because I could see him. I could see his head right here. I just can't imagine that they would sporadically just pick people up willy-nilly and take their sperm and perform these. I mean, how often do you have to do that? Under Debras hypnos berättade hon att hon vänt sig mot Elliot när ufot passerade över bilen, men han var borta. Hon verkade ha lämnats kvar. Efter hypnosen jämförde Debra och Elliot sina nyväckta minnen. You didn't see me next to you. Where did you see me anywhere? No. Outside? No. My next recollection was that I pulled back onto the road, and he was there again. Debra mindes inte bara UFO-observationen 1984. Hon kom också ihåg en natt 1982 då hon låg vettskrämd i sin säng medan ett märkligt ljus fyllde rummet. Den gången var det hon, inte Elliot, som fördes bort. Hon berättade skrämmande detaljer om vad som hände ombord på rymdskeppet. What's your abdomen? Do you feel something different there? What do you feel at the abdomen? It's different. Describe it to me. Happened a long time ago. It's going to be okay. Put my hand back in your forehead. My hand's coming back, calming down, feeling better. They've got what? Just tell me very clearly. Needle. A needle. Uh-huh. Where's the needle? Feel my hand on your forehead. Soothing. Calming. It's in me. It's in. Oh, God. Kritiker hävdar att upplevelsen av att ha blivit bortförd av rymdvarelser är något som skapas under hypnos och att hypnotisören planterar minnena i patienterna medan de är känslomässigt sårbara. Även UFO-forskare medger att sån manipulation är möjlig. Psykologen Stuart Appel säger att hypnos också kan skapa falska minnen. These false memories can be believed with complete conviction on the part of the individual who is hypnotized. To that extent, hypnosis must be used with great caution and with great skill so that one avoids creating false memories, especially memories of the kind that can have a major impact on one's sense of identity, one's sense of purpose, one's worldview. David Jacobs, som undersöker bortföranden, instämmer. Han har utfört hundratals timmar av regressiv hypnos och anser att de som forskar i ämnet borde utveckla vetenskapliga standardprocedurer. Anybody can do hypnosis on anybody else as long as that person wants to be hypnotized. The problem is that people can fabulate. They say things that are not true. Their memory is faulty even under the best of circumstances. Bud Hopkins hävdar att offrens minnen avsiktligt raderas av rymdvarelserna under ett bortförande och att hypnos har visat sig oerhört effektiv om den utförs varsamt. This isn't something like a self-repression of memory that might go on when somebody said something terribly traumatic and doesn't remember it, which we do know happens. This is a thing which seems to have been imposed from the outside. Hopkins säger alltså att han använder hypnos för att upphäva tillstånd liknande de som orsakats av rymdvarelserna. Han väcker minnen som han tror att rymdvarelserna har undertryckt. Journalisten C.D.B. Bryan, som har skrivit en bok om bortföranden, tror inte att de är verkliga. Men han har sett Hopkins hypnotisera 2 andra offer och försvarar hans metoder. I've watched him try to lead them, to demonstrate to me, for example, that you
cannot make them say something that they don't want to say. And I think the great criticism against hypnosis is that they are trying to please the hypnotizer, or they're simply making things up. I didn't see this happen. Medan UFO-skeptiker och forskare debatterar möjliga förklaringar till fenomenet har Elliot sin egen. Eventually, everyone is going to be made aware of this. It's happening with too much regularity. It's happening to people who never believed that anything like that could happen to them. It's beyond the realm of the lunatic fringe reporting these things only. And you know, you can't prove it to people who don't believe. You just have to wait, and that's human nature. You know, until it jumps up and bites you on the nose, you're not going to believe it. We're just ordinary, everyday people that this has happened to, and it can happen to anybody. I didn't want to believe that it happened to me, but it did. Joyce Aarons och hennes familj tror att det som hände dem inte var en enskild händelse. En mycket omstridd undersökning utförd av Roper Poll antyder att hundratusentals, kanske miljontals amerikaner har minnen som tyder på att de kan ha blivit kidnappade av rymdvarelser. Forskare i ämnet tror att dessa bortföranden drabbar generation efter generation, vilket denna familj från West Plains, Missouri kan bekräfta. Deras historia börjar en höstkväll 1976 i vad de trodde var deras trygga hem. I remember just lying there, trying to relax. I'd opened my eyes, I seen a red light flowing across the ceiling, which it almost looked like the Aurora Borealis. Dan och Joyce Aarons säger att rummet var mörkt, bortsett från det märkliga ljuset som var ungefär 1,5 meter i diameter. De säger att ljuset svävade över spjälsängen där deras 1-åriga dotter Heather låg och sov. Dan säger att när han försökte resa sig upp märkte han att han var förlamad. That was the most frightening feeling I guess I've ever had my whole life, is not being able to move. I was screaming for him to help me because I couldn't move. And I didn't know that he was paralyzed too. And we both sat up in the bed at the same time. And I said, what the hell was that? Händelsen verkade vara över på ett ögonblick. Dottern stod i sin spjälsäng, förvirrad men oskadd. Dan och Joyce trodde att de haft en gemensam mardröm, det vill säga fram till 1992, 16 år senare. Dan, som är datatekniker, satt och jobbade vid sin dator när han plötsligt greps av panik. I immediately thought I was having a heart attack because I started sweating real bad. My ears were ringing. It was a real tight feeling in my head. Dan kördes till akuten där läkarna tog prover och röntgenbilder. När de fått resultaten gjorde de bedömningen att Dan drabbats av en ångestattack och skickade hem honom. Men symptomen kvarstod. To see him like that was devastating. He couldn't leave the house. He was so scared. Efter 6 veckor av konstant rädsla satte sig Dan framför tvn och försökte slappna av. Han satte på en film som råkade handla om bortföranden av utomjordingar. Dan fick en plötslig uppenbarelse. There was one part in that movie that this little creature, whatever, was kind of peeking out from around the door, and it was in the dark and the shadows, you know, and everything. And I immediately my heart started racing, and I just kind of completely went out of it again. Dan undrade om hans ångest kunde ha samband med ämnet i filmen. Han såg senare ett annat tv-program om bortföranden där terapeuten John Carpenter intervjuades. Carpenter var ansvarig för forskning om bortföranden på The Mutual UFO Network. Dan kontaktade honom omedelbart och bad om hjälp. He suffered from a panic disorder at that point in time, and he had flashbacks and nightmarish images of these beings but didn't understand what was going on and needed some relief. Dan gick med på att filmas under hypnossessionen med Carpenter då han återupplevde den kväll 1976 när han såg det röda ljuset över spjälsängen. Den här gången under hypnos mindes han mer.
Han minns att han satt hopkrupen och såg utomjordiska varelser ta hans dotter Heather ur hennes säng. He went to the crib. He went to the crib. Picked her up. Uh-huh. I can't move. You can't move. You don't have any control over what's happening to you. No. What do you see happening now? He took her. Under hypnos minns Dans hustru Joyce samma händelseförlopp. De säger båda att små varelser förde dem ut ur huset och att hela familjen lyftes upp i ett rymdskepp. I never wanted it to happen to my children. I didn't realize until later that it had. But when they took her, I couldn't do anything. Heather, som nu är 22 år och gift, minns en rad bortföranden som började i barndomen när utomjordingarna tvingade henne att spela telepatiska spel. How do you play the game? If I pick up that one, he'll let me go. What are you feeling? I want to go home. Mm-hmm. What does he tell you about that? If I pick it up, he'll let me go. Familjen Aarons tror att de utomjordiska kidnapparna inte bara trängde sig in i deras barns liv utan att de nu också besöker ett av deras barnbarn. He calls them his little buddies that come in his room and play. He said he wanted to watch the ship leave. I'm not going to tell him that it's not real because it is real. Skeptiker skulle säga att Dan, Joyce och Heather kan ha hittat på sina historier tillsammans före hypnosen. Then they'd have to know how to answer the trick questions and the leading suggestions which I provide. Plus, there are many details they wouldn't know about that we would be looking for as markers for truthfulness and reliability with other abduction data. Forskare tror också på offrens uppriktighet på grund av en annan genomgående uppgift i deras berättelse. Utomjordiska implantationer. I turned my head to the right and this taller being came over. And he kept telling me that it would be okay, that they wouldn't hurt me. And then they took this very long needle and they put it up my right nostril, and I closed my eyes when I heard it crunch. And then I became very calm. Man har funnit föremål som sägs vara implantationer. MIT:s David Pritchard har i ett laboratorium undersökt sammansättningen av en av dessa påstådda implantationer och säger att det inte finns några bevis för utomjordisk inblandning. If we don't find physical evidence, and we haven't, then we have to lump this in the category of fairies, elves, near-death experiences people report, or we're going to be back to the days of the medicine men running our society. Dans ångestattacker upphörde med hjälp av hypnosen och han började arbeta igen. Men det som en gång verkat fullständigt osannolikt är nu en del av hans liv. If this is some sort of mental thing that's happening to people, then why aren't they out, why aren't the scientists or the doctors or whatever trying to find a cure? Två kvinnor från Virginia berättar otroliga historier om hur de tillsammans blivit bortförda av rymdvarelser i över 40 år. Kvinnorna, vi kan kalla dem Anna Jameson och Beth Collins, hävdar att dessa så kallade parbortföranden pågår än idag.
Beth är professionell ridlärare, föreläsare och stallförman. Hon jobbar för Anna som äger en hästgård och är konsulent för US Forest Service. I'm not entirely sure how many experiences Anna and I shared. We can account for somewhere close to 30 or 40 from early childhood. En kväll i december 1991 var Beth på väg till Annas gård där hon bodde och arbetade som ridlärare. Hon hade kört den här sträckan många gånger tidigare utan att något ovanligt hade hänt. Och det fanns inget som antydde att den här resan skulle bli annorlunda. Men det blev den. I saw lights in the sky. I thought it was a plane that was in trouble. Yet the lights were not coming toward me or moving away. They seemed to be stationary. Beth stannade bilen och gick ut. Ovanför henne glödde ljusen med utomjordisk intensitet. Beth hoppades få se en flygplanskropp eller en helikopter. Så slog det henne, det hördes inget ljud. Det var helt tyst. And the lights were frightening, and I couldn't understand why that was familiar to me, and I wanted to run as fast as I could, and I couldn't move. I had to see. Within a blink of an eye, I was surrounded by light that seemed to be coming from these lights in the sky, very close overhead at that point, and again within the blink of an eye, I was not there. Istället var Beth tillbaka på vägen mer än en timme senare. Beth säger att hon trodde att hon fått ett nervöst sammanbrott och hon sökte desperat hjälp hos sin arbetsgivare och nära vän Anna Jameson. My first reaction was that she'd been working too hard, so I needed to stay home from work and give her some time off, and she would get herself back together and things would go on as normal. Men allt blev inte som vanligt. Beth råkade ut för en annan uppslitande händelse på väg hem från ett affärsmöte. Återigen såg hon ljus och upplevde att hon förlorade tid. After the second time I knew there was something definitely wrong. That it wasn't that she was losing her mind, that something else was going on because she had seen bright lights in the sky both times. På den tiden visste Anna väldigt lite om UFOn. Hon och Beth hade en gång sett några märkliga ljus över ladan, men hon hade inte tänkt så mycket på det. Nu blev hon bekymrad. I knew I couldn't handle it. We couldn't handle it together. And I knew somehow to look up in the phone book UFO, and I did. This was this stable, down-to-earth woman who found a phone number listed under UFOs, of all places. Till slut fick Anna tala med en av organisationens ledare, Richard Hall. Efter att ha träffat kvinnorna gick han med på att undersöka Beths fall. They're quite intelligent, they're quite articulate. They're not new age dingalings. These are human beings, intelligent people in important professions, very responsible people. I thought it would be, they'd come out and interview her and tell us that, gee, yeah, we've heard of this happening. It happens, once, maybe twice if you're really lucky. And then you have great stories to tell your friends, and it never happens again. Unfortunately, they didn't tell us that. Istället var Hall avvaktande. Han uppmuntrade inte kvinnorna på något sätt, trots sin egen ståndpunkt. This is something I have a long background in straightforward UFO sighting investigations and have become convinced some time ago that it appears that we have visitors from somewhere. And it's just one step from that on to, well, maybe they really are tinkering with us. Hall föreslog att Beth skulle låta sig hypnotiseras. Hypnosen utlöste en flod av minnen och skrämmande minnen av andra bortföranden kom upp till ytan. I was lying on a table on my back, and my head was placed in a kind of restraint, and I saw this instrument coming down toward my face. I was terrified, first of all. Secondly, when I realized what they were going to do with this pronged instrument, I couldn't believe it. Beth påstår att hon kunde känna trycket när ögongloben drogs loss och att det var oerhört plågsamt. Utomjordingarna fortsatte obekymrat med sitt arbete. Something was done behind the eyeball, some procedure behind the eyeball that I could feel but I couldn't see, obviously. The eyeball was then in some way reinserted or replaced in the socket. Beths redogörelse var oroväckande, men lika dramatisk var Annas starka känslomässiga reaktion. Hall föreslog att även hon skulle låta sig hypnotiseras. I screamed because right in front of my eyes, the first thing I saw when I was hypnotized, and she took me back to the time when the headache started,
I had huge black eyes right here in front of me. Obehagliga återblickar, drömmar och minnesfragment av illavarslande medicinska procedurer är typiska för människor som tror sig ha blivit bortförda. They seem to continue to put probes and either inject stuff or take stuff out of the back of my head from my brain. They ram stuff up my nose, they have burst my eardrum, I've had holes in my head, behind my ear. I've had stuff injected into my veins and my arms. De som tvivlar på utomjordiska kidnappningar påpekar ofta grymheten i de medicinska procedurer Anna och andra offer påstår sig ha varit med om. Är det ytterligare ett bevis på att det handlar om fantasier? In every case, what the people report are a distillation of their own experiences. You know, the flash of light, the blinding light, the beam that pulls you up and so on. These are your own experiences. This may not be the way a real advanced civilization would do it. Skeptikerna undrar också varför utomjordingarna skulle slösa tid och omsorg på att upprepa dessa banala experiment. If there's a superintelligence out there, they don't have to abduct people. They can know everything there is to know from one drop of blood by one person. I will say that in the case of Beth and Anna and many other abductees that we've studied around this area, we have seen physical evidence. We have seen the markings on the body that are so common. Kritikerna säger att märkena hål hänvisar till kan vara vanliga ärr och är inte bindande bevis för utomjordisk kontakt. Hall erkänner faktiskt att det inte finns några bevis som skulle uppfylla vetenskapliga kriterier. Till och med de bortförda själva har sina tvivel. I'm always questioning the validity of my experiences. I'm always questioning what I remember because memory is in itself fallible. I don't think it's likely that we're going to find proof, absolute proof in a strict scientific sense that people seem to demand anytime soon. Men trots bristen på bevis hävdar Anna och Beth att de kidnappats över 100 gånger och de tror att de ofta förts bort tillsammans. The same things will happen to us the same nights. When we're abducted, we'll go through the same program together. But there are still times when she'll be abducted and I won't, or I'll be abducted and she won't. Or once we're abducted together, we'll be separated somewhere during the experience and then come back alone. Ensamma eller tillsammans är Beth och Anna säkra på en sak. Kidnappningarna kommer att fortsätta. Människor som påstår sig ha blivit bortförda av utomjordingar har flera gemensamma minnen av medicinska procedurer. Enligt Beth Collins och Anna Jamerson berör några av experimenten utomjordiska graviditeter. The procedure for pregnancy was insemination, a form of insemination. There was no sexual contact, certainly, but the action was very much like insemination. Beth säger att resultaten av den utomjordiska befruktningen inte lät vänta på sig. I would have an abduction, a month or more later I would start having morning sickness. Senare fördes hon bort igen och något avlägsnades. Sen upphörde symptomen. They take it as if you're nothing more than an incubator. It's like being raped over and over and over again. Inga av dessa onormala graviditeter har någonsin bekräftats medicinskt. Men Anna och Beth berättar likväl hur de har förevisats hybrider, avkommor till människor och rymdvarelser. When this child is supposedly born, it's presented and I have been told this is your child. It looks like a cross between human and them. I don't feel like it's mine. I don't relate to it. I remember them presenting me with children they tell me are mine, and they want me to hold them and I won't, and I've dropped them. Både skeptiker och anhängare undrar varför utomjordingarna skulle lägga ner så mycket energi på att manipulera Annas och Beths liv. Anna säger att hon har sett syner där jorden går under i jordbävningar, orkaner och bränder. Hon hävdar att utomjordingarna lär henne flyga deras rymdskepp och hon antar att denna undervisning ska göra det möjligt för henne att lämna planeten om undergången skulle komma. This is where I at least feel I get to
pilot the ship, steer the ship. I've been told I'm being prepared to live some other place, whether that be another planet or a spaceship, or all I know is it's someplace else. Beth ber fortfarande till Gud att kidnappningarna ska upphöra. Terribly, terribly frightened, and its typical human response is, oh God, get me out of here. If you save me from this, I'll do anything you want. Oavsett vad som ligger bakom upplevelserna verkar det som om Anna och Beth tillhör den stora grupp människor i världen som uppriktigt försöker komma underfund med ett mysterium som har kommit att dominera deras liv. I get angry at them, but yet I want to know more about them. I want to know why they're doing this. I want to know why they're doing it to me and my family. Why they're doing it to a lot of people out there. I think there's much more to be learned from them than to be afraid of them. I mean, what is the point? What, are we going to run off and hide in a cave somewhere and hope that they don't come and take us? Även människor som själva inte har blivit bortförda kan fängslas av mysteriet. De lockas av tanken på en ny verklighet. Immersed in a topic like this, and after 2 years inside this thing, I was vulnerable too. There was hardly an evening where I didn't step outside and look up at the sky and hope that the light passing overhead was not an airplane or the moon. Många som har undersökt påstådda bortföranden är övertygade om att upplevelserna måste vara verkliga. De tvivlar inte. People are physically missing from their normal environment. Police have been called, search parties have been sent out, distraught mothers have been in hysterics, where's my children? All of this is part of the abduction phenomenon. And not only that, people come back with unusual marks on their bodies and scars on their bodies that weren't there literally the day before or an hour before. Vetenskapsmän som har studerat fenomenet ingående är dock inte övertygade. De ifrågasätter många av bevisen. Some experiencers report strange scars. But many people report strange scars, that is, scars that they do not remember the origin of. Others might report implants, but when such implants have been extracted, they so far have not indicated anything unusual. So, in the face of this consistent lack of evidence, the people who are claiming, oh, aliens are real and we have plenty of physical evidence, just are not facing the facts, and I think are being very irresponsible. Trots oenigheten om bevisens natur låter sig inte fenomenet förklaras av vare sig anhängare eller skeptiker. Exempelvis har både psykologiska och medicinska tester visat att människor som säger sig ha blivit bortförda varken är mer fantasifulla eller lättpåverkade än andra. De lider inte mer av sömnsvårigheter eller personlighetsförändringar. Så vi hamnar till slut där vi började, hos de bortförda själva. We have a phenomenon of thousands and thousands of people from around the world coming forward and saying that they have been abducted. All of them fully aware that saying something like this is completely crazy. I don't think there is any human being who's been through abduction experiences who has not been severely traumatized. My opinion about the abductees was, if I can use a medical expression, that they were crazy as loons. You know? Now, I feel a lot more compassionate towards them and respectful of what they're going through. I don't think they're crazy as loons. At the same time, I can't honestly say I believe they are being abducted by aliens. Det tror inte heller fysikern Leon Ledman. Han anser att påståendena om utomjordiska kidnappningar bara bevisar behovet av vetenskaplig kunskap i samhället. It makes me redouble my efforts to improve science education in kindergarten, first grade, second grade, all the way through secondary school. I think that's crucial, and hopefully trying to raise a level of scientific understanding of the general public. I know what I've seen, and there's nobody in this world that's going to tell me that I didn't see it. I've seen them, I've touched them, I've been there.
Här är människor som tror sig ha förts till en verklighet som inte är vår. De har rest till en värld de inte kan förstå. En slags mystisk värld som förefaller oförklarlig.